Jag ska till Högabergskolot. Och då är det tänkte visa min packning. Ska jag hämta min resväska. Och så det jag får idag är en sån här. Och sen typ man. Och sen. Lyssna. Jag ska hämta. Jag kan tyvärr inte pausa. Jag får gå iväg. Här är en jättestor så. Ser ut. Ja, så. Här ser jag. Härifrån. Där ser jag. Det är så här så. Se vad det ser ut. Då så har jag en påse här. Det ligger mina skor. Och jag passar på flötet också. Ja, här. Då har vi en necessär. Och där i så har jag balsam. Borste. Tandborste. Kam. Ögonskuggsborste. Shampoo. Läppstift. Hårnålar. Handkräm. Ögonskugga. Åtrytter och lite mascara. Den här mascaran här med mig. Det var mig också mer. Så. Och den här så jag ska bara här. För vi ska åka till Gränna. Och då kan jag bara ha med. Och sen min bilväska. Sen har jag också här är byxor. Här pyjamas, shorts. Sen har jag tröjor, lite klänningar, tunikar. Och sen har jag lite vanliga tjocktröjor, linnen. Sen här i, eller här. Här är ett linnen och bikini och strumpor och trosor. Det behöver inte se. Det är det med mig. Och vi ska bort i en vecka. Jag vill knäppa den här så. Och väskan är röd. Och väldigt stor. Och sen har jag fått här, där.
glasögon för jag vill inte ta med mina nya. Sen en bättre hårborste som bara typ ska sätta tofs. Känns det bättre. Den här är som mina medicin i magen. Sen har jag kort. Den här har jag en säl. Där ligger lite hårgrejer. Hårsnor där. Och sen här så har jag pengar. För att här... För att vi köper grannar och om vi köper någonting alltså. Så alltså, ja. Vi ska åka klockan 3. Vad det är så långt kvar. Jag kan visa mig den här turen ser ut. Ja, bra. Så ser den ut här. Den här uppe. Den här. Så push. Push då. Tryck man på den. Tryck. Så gör man upp. Så svårt. Så kan man liksom bara dra. Ja, men helt vanligt. Ja, det var det. Hejdå!